Och det var en av de roligaste fighterna jag haft med en stor gädda. Du, det var inte lite! Ja. Vad i helvete? Gäddan tar fick nu så han lämnar en liten souvenir här. Det är fin bara också. Den är åsyn. Fint nu i solnedgången. Jag blir ganska blyg. Jo, den är... Det är power i alla fall. Hej allesammans. Idag ska vi ut och spinnfiska gädda. Och vi har tänkt att testa något nytt idag. Vi ska ut och fiska riktigt tidigt. Tidigare än vad vi brukar göra i vanliga fall. Åker ut och tar dem tycker jag. Vi är framme på platsen då på den pelagiska sjön där vi ska börja fiska för dagen. Och när man fiskar så pelagisk, i det fall det vi gör är antingen så fiskar man på grund eller på djupkanter. Eller så fiskar man ute där man vet att det går stora fiskstim som man då ser på ekelodet. Men just nu så ska vi börja med att fiska på ett grund här som vi har fått bra på. Ett stengrund. Ska vi se om vi kan få någonting. Ja, Irna och Tobias kör jigga. Fast jag har tänkt att köra bustjörk här ute på det pelagiska. Eftersom det kan ge någonting. Vi visste att det skulle vara bra tidigt på morgonen, men inte så bra. Vi fick fisk efter bara några kast. Jag tog på en bustjörk, tånglake, sjunkande. Varför körde buster här ute då? Jag vet inte, testa något nytt. Gäddan som fick nyss, han lämnade en liten souvenir här. Tappade en tand. Det har varit hos tandläggen på länge. Några kast senare får vi veta att gäddorna inte bara äter buster. De gillar jiggar också. Åh, det är fan fint. Ibland känner man inte av de här stora. Jävlar. Nu är det kaos. Nu är det kaos, det var större. Jag tror det var typ en tvåa eller något. Så, nu har jag fått en stor gädda här. Hyfsat stor i alla fall. Och vi tror den återfångs. Det var 96 cm lång. Men nu ska vi väga den. Hans, den förra gången vägde den 62. Ska se om den väger 62 igen. Den väger 6,23. Edwin börjar sen bli lite orolig och han byter därför drag och får sedan en fisk på. Hogshad i första kastet. Hugger det. Lite mindre. Jäklar. De är starka nu. De är ett stup sen efter leken tror jag. Du, det var inte lite. Ja. Vad i helvete. Det är ju samma. Nej. Nej, men du tar va. Filip. Det är metgädda. Andra fina gädda vi får idag. Så bra. Vi trodde den var liten. Det var en liten, men den var 106 cm och vägde 7,4. Det är en lång gädda. Känns faktiskt väldigt mycket tyngre, men jag vet inte. Den är fin. Ibland är det svårt att fiska, men idag spelar det ingen roll vad vi än gjorde. Edwin, han bytte drag till ett vi aldrig tidigare testat och visst levererade även det efter bara några kast. Jävlar, han är dans! Så släppte! Ja. Alltså hugget var så bara... Alltså det var för svank kontakt. Mm. Den är grov den jäkeln. Den är grov. Vi har bra snitt idag. Den här vägde 6,4 va? Ja. 98 cm och... Grov rygg och ja. Fin fisk. Tog en bandit crank. Vi fortsatte att fiska, men framåt dagen blev det allt svårare. Istället gick vi land där vi fikade och kollade på vår utrustning. När man fiskar pelagiskt, som vi gör idag, så är det alltid bäst på morgonen, som ni märkt nu, eller på kvällen. Och anledningen är att gäddorna, de har inget ögonlock. Så framåt mitt på dagen, när det blir så starkt ljus, så får gäddorna, de tycker det är jobbigt med så starkt ljus. Och, och eftersom de inte har något ögonlock så kan de inte justera och blinka. Så i och med det så simmar de längre ner och på djupare vatten och de blir svårare att hitta. Vi kör mycket med jiggar när vi fiskar pelagiskt och inga konstigheter. Vi har 15 eller 20 grams huvud. Sen har vi satt två stycken stingis, eller två stycken stingikrokar.
man sätter i. Och oftast när vi fiskar pelagiskt så har man märkt att gäddorna, de sitter på den främre kroken. Alltså så attackerar de mot huvudet. Och färger som vi har fått bra på är naturtrogna. Särskilt när det är ljust så brukar fisken med mycket naturtrogna färger. Denna, den fungerar bra när det är molnigt. Och även sådana här färger fungerar också bra när det är molnigt. Men när det är ljust, när det är mycket solsken, så brukar vi inte köra med dem. Framåt eftermiddagen kom det, tack och lov, fram lite moln. Och det resulterade i ett häftigt dubbelhugg. Min är sjua! Det är helt sick! Filip, berätta! Min är sjua! Ja, men hur fick du det på? Magnumspinnare! Sen hade det en stor jävla spinnare från stan. Vill du hova? Det är min samtidigt. Edvin! Helvete! Ska jag hova? Nu då. Jag hejar på dig. En grova. Kommer jag ha kött där? På en sån här stor gädda. På hovkärl. Första kasten med en stor magnusspinnare här ute på ett nytt ställe. 6,4. Det är 6,45 och 98 cm. En fin fisk. Precis lika stor som min. Alltså hugget var ju grymt där. Ja. Innan sa jag att även om sjön var extremt klar kunde man få på skrikiga färger. Så jag tog fram den orangea piggkällen och visst hade jag rätt där. Det är nu när det är molnigt, då kan sådana där färger fungera bra. Mm. Ska den gå tillbaka den där? Vi har 4-6 plus idag. Det är grymt. Det är grymt. Efter den fisken bestämde vi oss för att åka hem och ladda om inför morgondagen. Det fungerade att fiska tidigt så nästa dag tänkte vi gå upp ännu tidigare. Det är bra ute på morgonen, men vi slutar nappa nu, så vi ska åka till en lite mindre sjö och försöka få lite sniprace här mitt på dagen. Köra en snipsjö här och vi har tänkt att köra ytbete för första gången i år. Till det kommer vi använda oss av havsbetsspön. Lite lättare saker för att få det roliga. Nu ska vi se hur det går här. Nu har vi dubbelhugg här faktiskt. Är det så? Inne i vassen här. He inhalated my bait like a boss. Arr. Dubbelhugg. Ja, innan Filip fick en gädda också, men han slängde den i. Mm. Nu är stora gädda. Dubbelhugg. Ja, 60. Mm. Ja, wow, 60 kilo. Så nytt PV. Jag har riktigt snipress nu. Det hugger varenda kast här. Jag kastar ut igen efter jag precis fick en och en till liten snipa. Det är stora och fina här. Det är såna här stora på typ 5-6 kilo och sådär, men de krokar vi bara av så här. Så, ska vi ta några till då. Det har huggit på en till liten snipa och det hugger faktiskt riktigt bra idag. Och det vi gör nu är att vi kör sån här drag. Detta har Edvin gjort själv till exempel. Små jerks. Vi har även kört med lite sån här bassefrogs. Och vi fick lite på det, men jag vet inte. De verkar inte gilla den på eftermiddagen. Det var en liten fläck vi hittade dem på. Men nu ska den här pärvlen gå tillbaka. Och växa sig större. Så nu ska vi se om vi kan få ännu fler småfiskar.
Fan, han fick på en stor, Filip. Vad i helvete? Det var denna lilla sjön. Det bästa med sommarfiske och lätt utrustning är att fighterna, de blir så otroligt roliga. Den gäddan tog på en snabbt jerkad baby buster ytan och vägde 5,5 kilo. Tror det först var 4 kilos. Nu har vi tagit 23 små gäddor och även en faktiskt helt okej gädda här inne på 5,5 kilo som vi fick. Men nu börjar det bli kväll och lite molnigt, så nu tror jag att det kommer vara bra fisk i den andra sjön. Så nu åker vi dit istället och satsar på stor gädda. Den helgen så gick inget fel. Vi åkte ut till stengrundet och hann inte alls fiska länge innan det gungade till i Edvins spö. Den är stor. Han tog i droppet med en liten shaker så här. En 16 shaker så här. Då sa jag precis att stora beten är bäst. Ja. Har du sett den alltså? Jo, den är det. Det är power i den i alla fall. Yes! 7,5. Så bra! Det är bra. Det är bra. Vi byter ställe nu och det tog inte lång tid innan det smalt på en bättre gädda. Bytte ju sjö där. Du bytte sjö också. Fick jag på en borre här mitt i gäddfisket. Igen. Det fick jag igår också. På en shaker 15 cm. En fin borre också. Den är asfin. Den väger typ 7 hekto. Tjock. Den här shakerkällan levererar. Det gör den. Den är grymt i det mesta. Liksom. I solnedgången vill jag testa något nytt, så jag tar på en wobbler och ser om den kan leverera lika bra som det vi brukar köra med, nämligen jiggar. Det gjorde den. Gäddan högg på en bandit crank i färgen strömming. Bandit deep crank. Den har vi haft bra fiske på. Ja. Fint nu i solnedgången. Hittat en bra kant här, samma som Edvin fick den där borren på. För fan, Tobbe. Titta på lodet. Här bete. Det är här vi fiskar. Ja. Det är fullt med betesfiskar, det måste finnas stora gäddor. Och här bröt gäddan ner mig. Här blev ganska blöt faktiskt. Jag fortsätter där. Helt sjukt. Här. Då är det slut på helgens fiske och jag tycker att det har varit riktigt kul. Jag har fått många över 6 där och sen så har vi kört både pelagiskt, spinnfiske och så har vi kört en liten snipsjö där vi fick sniprace. Nu börjar det bli kväll så nu åker vi hem och sen så laddar vi inför jobb och sånt. Men Edvin han har tjatat om att han vill lyssna på disk när vi åker hem, så då gör vi det tycker jag. Ha det bra. This thing we call love.